Och här kör vi igång då med Hammarby i med bollen som direkt försöker gå till attack genom Linares ute på vänsterbacken. Rätt boll. Bort mot Erabi som kommer där och så vill man ha hans och straff. Det vinkas hej vilt från Hammarby-spelarna och ifrån publiken. Hammarby-publiken i alla fall. Men det blir hörna utav det. Det blir på rundan och sen så Nalic boll in. Perfekt slagen ser vi. Den där nicken och som tar på axeln va? Och där ute är Strand. Vad händer i mitten då? Där är Erabi. Och där är också Besara! Nanasi trocklar sig igenom. Och här kommer nästa läge. Läge då för Berg som gör mål! Oliver Berg! Han gjorde inte ett enda spelmål här för Djurgården. Men nu gör han ett sånt för mål tidigt. Kombinerar lite med Berg Jonsson också. Och får också komma här in i sista tredjedelen och komma till avslut. Vet vi att han är skicklig. Vet att han har kvalitet. Visar den här. Sätter den perfekt inte stolpen. Vi chanslös i banet. Men håll med om att det är speciellt. Här då, här blir det schabben. Vi ska titta bara här och se om det är ingen fara för Hammarby. Och det blir ändå, för det blir en farlig frispark för Malmö FF. Vecchias höger eller Olssons vänster. Det blir Vecchia. Och där kommer det! Det första frisparksmålet på de två senaste åren för Malmö FF. Och målskytten, det är Stefano Vecchia. 2-0 Malmö. Ja, det blev en högerfot då. Vecchia kliver fram. Slår den där perfekt över muren, dyker ner, svårt för Dovin i målet. En jättebra slag i frispark och 2-0 Malmö. Oop, farligt. Och titta på det här läget när Erabi kommer emellan. Det blir tokigt i Malmöförsvaret och så lyftningen från Besara och Delin kan lösa den. Dribblingsmanöver, titta på det här. Tali, vilken konstnär han är emellanåt. Isak Kiese Thelin och så Jörgensen, den nyinkomne, som spelar tillbaka till Kiese Thelin och så missar han! Och det är en fin räddning av Dovin också. Inte slut än, här kommer Nanasi. Nanasi har med sig där Rosengren. Rosengren gör sitt första allsvenska mål i karriären. Är upprinnelsen till det här, då var ju alltså Kiese Thelins chans. Sen så får då Nanasi bollen, sätter upp Rosengren som, kolla den här chippen, riktigt läckert gjort. Dovin hinner inte få upp händerna, men vilket avslut av en spelare som då inte har gjort mål tidigare. Det var väl ett lämpligt sätt att göra det på. Ja, verkligen. Nanasi, det är ingen offside. Han kliver in för att göra mål här också när vi pratar om returen. Där kan han inte missa med det offside. Eller Rafferty. Och så det där skottet så går i mål! Och då gör han det igen! Djokanen lyfter patten. Han har sånt rent tillslag och vi har sett det så många gånger. Men nu har han alltså gjort 9 mål.